Först ska ni ha en sak klar för er. Och det är att för några dagar sedan, när jag precis hade kommit hem, det var söndags. Idag är det den 2 december som jag spelar in detta. En torsdag. Och i söndags, som då var den 28 november, när jag kom hem så hörde jag ett pipande ljud där. Och många av er är säkert känsliga för pipande ljud. Men det är inte jag. Och mina föräldrar då, var då väldigt jobbiga mot mig. Varför de gick fram och tillbaka till mitt rum hela tiden. Och de rörde på allting. Och det slutade av sig själv utan att jag ens gjorde någonting. Och det verkade inte komma från någonstans. Vi hittade ingen källa till ljudet. Och vid det laget så gissar jag på att de har lagt undan min LED-light-kontroll. Så vid det laget, jag kan inte hitta den någonstans. Och så kan jag heller inte sätta på lamporna igen. Och jag tror att det är så här att jag ska inte ha igång lamporna ända fram till 24 avsnittet i Reagera på min julkalender. Och jag hade dock samma färg igår. Efter att jag hade installerat om iMovie så bytte jag tema. Jag trodde jag hade neon på de tre tidigare, men jag hade modern temat. Men i alla fall, det här är nog den sista videon på Reagera på min julkalender som har neon temat. Nästa gång, ända fram till 24, så tror jag att jag ska ha modern temat. Men bara som ni vet, det är det. Nu sätter vi igång och börjar kolla på avsnitt 6 i min julkalender. Jag har precis börjat på en ny julkalender, men jag har inte kommit till 6:an ännu. Men senare på 7:an så kanske jag säkert har gjort den. Och då så kommer den säkert bli mer cringe eller någonting sådant än innan. Men i alla fall, vi sätter igång nu. Det kom dock inga kommentarer på den tidigare videon i denna serien som jag spelar in just nu. Så vi behöver inte gå dit. Men i alla fall, Oscar, sätt igång! Tjena, så måste jag skrämmas och välkomna till lucka 6 i min... Jag tyckte 5:an och 6:ans tjena var väldigt coolt. Jag har haft massor av Lypsyl. Borde jag inte använda nu, men i alla fall. Sjätte rutan. Inte nu heller. Oj, det där. Det är väldigt brett. Fan är det här? Ja, skitsamma äten. Så låten som kommer idag. Alltså, om jag inte vet vad det där, då ska vi ha... Vad fan är det där? jag har inte kvar den julkalendern. Jag rev sönder den där i 24 avsnittet. Och om jag inte tittar vad det där är för något, så kanske jag inte får veta det. Så jag skriver det där. Jag har kollat på Johan Glans komik, eller vad man ska säga. Det är en grej som han har gjort inför jul 2018, som heter Lucia. Och där har han liksom snackat om hur konstigt Lucia verkligen är. Och han liksom tycker att de här låtarna är helt obegripliga. Och låten jag snackar om här är en av dem som man har lyckats tänka på. Om ni söker på Johan Glans officiella YouTube-kanal så finns det en video som heter Lucia. Så ni kan gärna kika in på den videon så kan ni veta hur rolig han är där. Den här drum and bass, men den är swing. Swing, alltså...
Swing kallade jag det bara på grund av att det är liksom så här. När jag var 10 år så hittade jag liksom en 3/4 takt remix på en Dancing Line låt där de så hörde för swing liksom. Men en annan låt som är 3/4 takt som jag lyssnade i juli och i augusti 2020, kanske i juni och maj också, är en låt av ENV, alltså stort E, litet N och stort V. En av hans låtar heter Swing Session och den är gjord av, eller den är gjord med 3/4 takt också. Och med swing så tänkte jag väl, det är nog ingenting att när det är någonting som gungar i en officiell musikvideo. Det är liksom, det är så här takten. Och det var väldigt roligt att göra. Ja. Och nu är det vad swing är. Det som jag tycker är, men swing är, alltså det var väldigt roligt. Det är tre delat fyra. Alltså jag visste inte att det hette 3/4 eller 4/4 på den tiden, men liksom jag fick höra det från mina föräldrar några dagar efter det, att det heter så. Eller vad man ska kalla det. Ja, det har ju varit 4/4. Men i alla fall, Nemojin kommer vara Felix B. Felix Borg, ja han. Jag hörde på ett ackord. En av de där tonerna var faktiskt inte upphöjd. Det är exakt så här en sångare får sjunga när den ska sjunga och inte får höra instrumenten samtidigt på liksom en 3/4 sagt. Det är det så jag hört med liksom andra låtar som är i Asphalt 9 Legends menyn liksom. Till exempel Born for Greatness av Papa Roach eller Legendary av Welshly Arms. Där gör de lite slarvigt. Om jag hade stängt av det här så hade jag kunnat höra detta lite tydligt. Beatsen tyckte jag var ändå riktigt gött. God morgon och sen god afton. Okej. Jag tror att det här är nog slutet av videon. Så. Ni får vänta er tills nästa julkalenders avsnitt kommer som vanligt imorgon.